och liksom inte dutta i sadeln. Bra, fint, och klappar lite. Och så tar du andra hållet nu. Och räta upp dig, titta upp så du kan svänga i tid nu. Den höger, där är, ja nej. Du måste vifta lite mer tillbaks. Titta upp. Sitter med på ytter, sittbenet där precis. Bra. Du känner att du liksom får riktig balans innan du tackar av nu och ger dig. Bra. Känns bra va? Mm. Jättefint. Titta upp hela tiden med hemläxan nu. Och att du liksom känner